Mexikos utrikesdepartement kräver nu en full utredning om händelsen där icke-dödliga vapen avfyrades mot mexikansk mark under söndagen. Amerikansk polis sköt tårgasen mot migranter som stormade mot gränsen mellan Tijuana på den mexikanska sidan och San Diego, Kalifornien, på den amerikanska sidan. Ingen ska ha skadats av tårgasen. Nu förbereder sig amerikanska trupper vid gränsen för ytterligare konfrontationer med migranter, rapporterar. Förutom migranterna vid Tijuana, samlas fler österut vid Mexicali. Där har gränsposter i Garner ännu mindre kapacitet att hantera asylansökningar. Trump tror de ska få särskild status. Samtidigt ifrågasätter president Donald Trump varför det fanns barn bland migranterna. När han får frågan om bilderna av en reporter från ABC News, varför springer en förälder in i ett område där de vet att tårgas håller på att formas, och de springer dit med ett barn, säger Donald Trump i ett videoklipp som ABC News postat på Twitter och fortsätter. Och vissa fall är det inte föräldrarna, det är folk som de kallar grabbers. De tar tag i ett barn för att de tror att de ska få en särskild status genom att ha ett barn. Det finns vissa fördelar i våra tokiga lagar, som kongressen borde ändra tidigare på måndagen, sa Trump, att nöden krävde att tårgasen skulle användas. De behövde användas för att vissa väldigt tuffa människor rusade mot oss, sa Trump till och lade till att ingen ska komma in i landet om de inte gör det på laglig väg.